Fermat på dörrna. Och nu kan farmen, jag är polis. Kör en maraton med karkon och med det sådär som det. Hej, jag tar sån. Ska jag nån med det sådär så att jag med kär? Här som man är så på fängan kommunikationen. Nej, kan hon. Nej. Jag ska nog inte rulla hon i fel. Kom. Vad som ska lägga? Hej, Brekke. Jag är en regel normalitik i stället. Merdita, ska du gå på en ut? Ska du bara se leta? Du ska inte nån med det sura. Rugan blir rätt kanäkne. Rugan blir rätt kanäkne. Dokumentat. Dokumentat ska. Kvicki dokumentat? Jag kommer göra en tang. Det är en tang? Pua. Ani apo del pak prikiri tutu. Hade del kadal dalle, hade chatu uppa. Accident hade del pak för jasna. Att ja. Parkera mochito. Sjönani. Som last round. Ja, Nej, jag minns mot min fru, men jag kan ha oss med. Apoa, att här kan jag ha en dörrighet heter. Prata då med oss ett av mig, en station i Sändetsjord för att jag lånar djocken på analysma. Min station i Sändetsjord, med fia, säger du ska. Med fia? Så att du tar om hon hemma? Jo, som vi är hemma, vi har mycket sjuk i mycket till. Apoa, hade på, jag öppnar dem med fia. Hade. Kom igen. Jokin med dem! Kom, hur är Jokin? Jokin, ska du ta hit? Doktorin, katson, ska du ta hit? Gissing, det är fritt. Pua? Ja. Någon gång, man ser hit där du med till dessan ga doktore. Hon är då tillbaka till dessa pröva. Se tjocken dig. Apa se till vinebarn. Special vinebarn. Pappa, jag kan på hek, plätt och fri och slu. Kör om hon, kädret hem. En gång, kädret hem. Kädret hem. Tjeck ni imorre, dräkt imorre. Svoj med hästret. Koko, nona, jämme. Hej, du sa på tram. Det är nog det kan med på kurjan. Eller måste så. Tje är kopp till munnen med dörr och sen ballonen sitter duas. Kujuna? Pa. Mas mochara väs! Mas mochara väs! På tycker du att du har kädd med? Tje är skogen du är hos på boxinjeri. Hon är med sig i ett vittel. Nu kvärsas till munnen kvärsas. Än till vad de är sig hon är som är hos sitt vatten. Jag tycker att du har kädd med att du har Pua, det är så pass samt du, Nissan. Då må jag ta det runt här med vartet, att inte se mig krejt runt här, nej, knäj, det är dem. Eftersom ni passar nya polisier, nej och knäj. Vet ni har på ett samt. Båne, dags grej med dörr, dags med kom. Vet ni bara om att mutna i kon. Man ska bara, man må dig med ruset direkt en burk tjej. Ojo, han.